När vi ska skriva ett tal i grundpotensform så brukar jag börja med ett likhetssäcken och så och jag vad är det är för tal jag har. Och När vi skriver i grundpotensform så skriver man först en siffra här som är större än 1 men mindre än 10. så skriver man en 10 potenser, 10 upphöjt till någonting. Och när vi gör det här. Så vill vi alltså då få den här, det här hela talet att bli ett tal som är större än ett med mindre än tio. Och då måste vi flytta decimalkommat så att det kommer efter trean. Så vi får en trea här. Och sen eftersom vi då får trean så har vi flyttat en, två, tre, fyra steg. Och då blir det upphöjt till fyra. Så tre gånger tio upphöjt till fyra.